god morgon från Malmö igen. Alltså jag saknar att säga god morgon från olika delar av världen, men det går inte riktigt med situationen som pågår just nu, men jag ska inte klaga. Jag är frisk och hel och hoppas att ni som kollar det hemma är friska och hela också och tar hand om varandra. Och nu är vi på väg att handla morgonkaffe här. Det ska bli så jäkla gött, men jag tror inte att stanna upp och kolla utsikten och även säga att vi är riktigt nära 15k. Men vad som är ändå fetare är ju 20k, vilket jag vill nå innan jag fyller år, och det gör jag i juli. Så jag tänker så här: om ni där hemma sprider kanalen till så många av era vänner som möjligt, eller bara trycker på prenumerera om du inte redan gör det, för det ser jag att det är många av er som fuskar och inte gör, så vore det så jäkla fett. Så vi kör 20k innan juli, det har varit riktigt kul. Vi har mycket kul planerat idag. Jag och Vilma ska tävla lite, men nu tycker jag vi går och köper kaffe. Åh, gud vad nice. Det är helt otroligt. Här har du, madam. Kan du hålla den och filma samtidigt, tror du? Kanske, vi får se. Så, alltså, det är så gött. Det känns ju verkligen som sommar nu. Jäkligt gött. Ja. Kolla här alltså. Premiera shortsen också. Jag har inte redan sett det. Du premiera kjolen. Ja. Och sen så när vi ändå är inne i det här tigger och sånt, så tänker jag, får vi 1000 likes på den här videon, så kommer jag lägga upp en video på onsdag också. Och sen en på söndag. Så då blir det nästan 2 videos i veckan. Eller det blir ju fan 2 videos i veckan. Ja, men det är mycket roligt som händer framöver. Snart så ska vi i alla fall lägga i båten, och det blir kul. Sen så ser jag fram emot en sommar med mycket båt. Om man nu inte får resa så blir det mycket båt och sånt. Kanske kan fiska lite och köra över till Danmark. Hoppas ni är taggade på en sån sommar också. Men sen, vi har en askul grej som händer i den här videon också. När vi har druckit upp kaffet så ska vi hoppa in i bilen och köra och hämta ett paket. Vi har längtat riktigt mycket efter, men jag tror nästan du har längtat ännu mer. Ja, så jäkla efterlängtat. Vi ska nämligen inreda lägenheten med de sista fina detaljerna. Snabbt, här kan vi sätta oss. Voilà. Och nu turplar vi oss detta och så snurrar vi in er till när vi ska hämta ut paketet. Så, då har vi varit och hämtat ut lite paket här, och det är inte lite paket, eller vad säger du? Alltså. Utan det är bam, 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 bam. 30 kilo totalt, tror jag. Den här videon är ett samarbete med Jotex, som vi har beställt hem lite produkter ifrån här, för att, som jag sa innan, lägga den sista fina touchen. Och jag har då valt en hel del, och sen så har jag tagit hjälp av Vilma att välja rätt grejer, för att hon är lite bättre på att styla snyggt än vad jag är. Så det ska bli sjukt spännande att öppna upp och se vad det är. Du vet ju. Jag vet, ja. Fast jag typ glömt. Men jag vet att det är snygga grejer i alla fall. Länkarna till alla grejer hittar ni i beskrivningen som vanligt, och till deras hemsida. Så nu tycker jag det är dags att öppna upp det här paketet. Vi fick hem detta för en timme sedan, och hela den tiden har du bara suttit och stirrat på det här paketet. Ja, jag har liksom klippt 3 tejpbitar här, och du bara, nej, inte än. Jag bara. För jag vill att de här ska få vara med oss. Gänget ska få se när vi öppnar. Men det är bara att öppna upp nu, äntligen. Dels av grejerna kommer ju vara till sovrummet. Överkast, lite kuddar, nya påslakan. Jag tänker så här, innan du berättar vad allting är till för. För att det får inte jag veta, för vi ska nämligen tävla om vem som stylar snyggast. Ja. Så då får jag ju chansa mig lite fram till vad grejerna är till för. Och sen så ska Vilma styla efteråt, och så ska vi se vem som gör det snyggast lite före efter och så här. Men det jag tänker är att mattan lägger vi på plats gemensamt. Ja, och sen, alltså, och sen så börjar jag. Inget. Det är ju rätt logiskt. Vi kan öppna dem. Du bara börjar. Handdukarna, nej, men de ska du hänga här. Det pluckar ju då. Åh! Nu slipper vi köpa hund. Ja! Fattas bara ett soffbord. Ja, vi får, ni får låtsas som att det är ett soffbord här där jag är nästa steg. Det är lite beställt. Nu är det ju en del gardiner också. Det vet du ju vart det ska vara. Det kanske vi ska hjälpa oss att sätta upp. Ja, men ska vi göra det innan stylingen? Ja, det tänker jag vi gör. En till liten timelapse här när vi packar upp grejerna. Jag tänker att vi packar upp allting, lägger det, men vi ska lägga det här på golvet. Och sen så utgår vi därifrån. Okej, nu har vi packat upp allting ur det big kartong här. Och så har vi lagt ut gardinerna. Och jag kan på att gardinerna får ju hjälpas åt också. Så att vi har ändrat om lite i vår tävling. Det blir nämligen som så här att den som bäddar finast vinner. För vi båda gillar hotellkänsla.
Alltså skillnaden är att du vet hur man bäddar och jag bäddar ju bara som... Fast du har, ibland har du gjort väldigt fint, så man vet aldrig. Tack! Jag har ju försökt här nu, för att sen jag träffade Vilma så har jag ju lärt mig att man ska bädda snyggt. Det har jag inte riktigt tänkt på innan, jag har ju bara lagt det så det ser rent och fint ut. Men jag har inte så här tänkt att hotellkänsla, men här vet jag nu. Så att tävlingen blir vem som bäddar snyggast, för att vi ska ju få sovrummet att bli top notch. Det börjar ju bli ett riktigt sovrum faktiskt. Så det som saknas är bara måla väggen och att vi ska ta fram allt det som vi har fått idag. Så det kommer bli riktigt gött. Men nu kör vi igång en timelapse på när vi sätter upp gardinerna. För jag tänker att det kommer se så jäkla gött ut när det går snabbt. Det kommer vara mindre gött för oss när det tar lite tid. Men det kommer vara asgött för er att se det skitsnabbt. Så det blir en liten timelapse här nu. Jag gillar att jag skickade dig på den här grejen. Det var jag som ville, men jag är lite för kort för det. Nära glaset. Jag såg det. Give me high five. Och någonting som är extra nice är att vi skulle kunna göra så här sen. Ja, när vi ska kolla TV eller någonting. Så det täcker de stora fönstren. Men jag tycker hela känslan med dem. Och ljudet här inne. Alltså till och med ni som kollar måste ju märka det. För ljudnivån är så mycket skönare nu när man fått upp de här grejerna. Alltså, high five igen. Tack så mycket för hjälpen. Då är det dags för mig att bädda i ordning lite snyggt här inne. Försöka i alla fall. Fastän du borde ta över bäddningen här hemma. Det skulle vara sjukt om du har så här lärt dig att göra såna här fåglar och grejer. Jag har low-key va? Det är så jävla grymt. Det var sjukt. Alldeles för grymt. Karantäntider. Det här gör ju allt. Och sen så har vi en filt här också. Lyxen då när det är helt nyttigt att jag slipper vika den här. För den är ju redan vikt. Wow. Där har ni mitt. Vad tycker ni? Jag är riktigt nöjd. Före och efter. Så här ser det ut innan. Och så här ser det ut nu. Kolla. Wow. Och nu är det dags för en före och efter på dig också. Nu är det färdig. Ja. Det enda som fattades var ju finkuddar. Men det har vi ju inte beställt än. Vi har inte riktigt valt. Det kommer. Är ni redo på att se resultatet? Kör vi. Jag kan ju spontant säga att det här vann över mitt. Alltså jag tycker det. Ni får kommentera nedan vem som vann. Men... Okej, en före och efter på detta då. Kan ni se min design och sen så då Vilmas design? Ja, i mina ögon är du vinnare. Det är bäst. Mm. Jag tycker du var jätteduktig också. Tack. Ett stort tack till Jotex. Ni hittar alla produkter i beskrivningen. Så gå in och kolla på deras hemsida. Nu är det dags för oss att kila iväg och köpa mat. Oh. Och sen flyger lite drönare. I solnedgången. Alltså det är ju fredag idag och fredag menas ju tacos. Och ja, det är fredag idag. Vi spelar in på fredag och så lägger vi detta på söndag. Och sen så imorgon spelar vi en ny vlogg som kommer på onsdag. Om den här får 1000 likes så kom igen, fortsätt likea. Nu ska vi ha sånt jäkla mys här och käka upp maten och njuta av att det är fredag. Och sen utflyga drönare. Okej, jag har nu laddat ner 3 appar, kollat en YouTube tutorial. Nu verkar det som att jag ska kunna flyga den här grejen. De har inte jättemycket batteri, ser jag. Men det verkar som att de ska trycka på den här knappen för att lyfta. Ska vi testa? Oj, vad det blåser. Det blåser jättemycket för den. Jag ska filma nu så får ni se hur mycket det blåser. Kolla här, alltså det skakar inte lite. Alltså jag kan verkligen ingenting. Ni som kollar. Jag vet att man ska kunna sånt här när man gör såna grejer, men jag kan verkligen inte. Vad är de här knapparna under till? Alltså, det är ändå modigt av dig att bara släppa ut den sådär, över vattnet. Men det verkar som att det är någonting som har hänt med hans gimbal i den. Det står att den inte funkar som den ska. De här shotsen jag filmar för er, de blir ju inte riktigt gimbal obstructed. If the gimbal clamp has been removed. Okej, landa då.
Det är någonting som har hänt med den här rackaren. Det är någonting med den här. Det är någonting som sitter på den här som inte ska sitta på den. Herregud. Förlåt för jag tog igen. Nu är det lös. Jag trodde jag fick ut det alls, för det fick jag inte. Men nu byter vi batteri i den här, så kör vi igen. Yes. Jag löste. Du bara filmar och så bara, gimbalen funkar inte. Batteriet piper. Alltså allt är kaos. Först när jag flyger drönare. Alltså Rasmus, när du ser detta, jag förstår att du kommer få panik. Men nu jäklar. Nu har vi en liten sån kamera också. Okay. Nu kör vi. Jag tänkte väl, fan vad skakig den är. Är inte de asbra? Nu kör vi drone D-roll. Det blir inte jättemycket drone B-roll, för nu tjuter den här lågt batteri tydligen. Hur drömmigt med sidobotten? Alltså jävla nice. Nu stänger jag av här och så landar vi. Kolla här. Nu. Jag fick stress. Alltså jag har liksom inte lärt mig riktigt kontrollerna, men nu lärde jag mig att titta neråt, titta uppåt och sådär. Sen så försökte jag få till att jag skulle filma fåglarna. För de var så här nära. Men det var nästan så att de inte trodde att det var en fågel. Jag tror typ det. Men då började den pipa för att den kände av dem på sensorn. Jag känner att det här är någonting jag ska lära mig nu. Flyga drönare, jag ska bli sån jäkla pilot alltså. Det var lite av ett äventyr. Nästa vlogg, då ska jag försöka flyga ännu mer. Men jag måste hitta någon laddare till batterierna. För att Rasmus har ju glömt laddaren uppe i Åre. Det var askul att flyga den här. Solnedgången, magisk. Men jag får lära mig, nästa gång ska jag fullada batterier. Så nu får jag försöka köpa en laddare till nästa vlogg. Jag vill bara säga tusen tack till alla er som kollade. Ni är bäst. Vi ses på onsdag.